Sist ni såg oss körde vi rakt ut i natten för att komma i säkerheten. Men nu håller gränserna på att stängas och vi vet inte hur vi ska ta oss tillbaka till Europa. Och vi har ett problem till. Vi har bara 5 dagar kvar på vårt visum. De har ju skrivit att de inte kommer igenom. Här står det fortfarande vid gränsen. De eskorterade oss till ett andra hus. Ingen sa någonting. Vi vet inte riktigt vad det är som händer. Vi hör höga missiler och hela besökshallen skakar. Vakten låter oss inte lämna nu och nu har de stängt gränsen. Men Mathieu skriver ju att alla Irak-gränser är stängda för utländska från och med idag. Så alla gränser är stängda då? Information från den franska ambassaden efter ett säkerhetsmöte. För er information så är Kuwait-Irak-gränsen stängd. De utfärdar inte fler e-visa på Kuwait-sidan. Det har varit närvaro av flera pro-iraniska miliser. Jordanien-irakiska gränsen är stängd för européer. Då är det bara Arar-gränsen är kvar. Det enda problemet är att de släpper inte igenom utländska medborgare. Så att... Men det är ändå värt att testa det. Jag tänker att... Ja, alltså det är en väldig omväg för oss att köra till Kuwait och kolla om den öppnar sen. Om du söker visum nu till Irak, då kör vi och testar om vi kommer igenom. Alltså de som försökte korsa gränsen Jordanien-Irak och blev nekade, de diskuterar i Syrien nu. Så vad skulle de köra? Jordanien, Syrien, Turkiet? Om vi blir nekade så vad ska vi göra då? Syrien? Ja. Men det är inte jättesäkert heller. Inte länge sedan 2 amerikaner blev skjutna av ISIS där. Men då testar vi gränsen imorgon då eller? Ja. Imorgon kör vi. Alltså tekniskt sett borde du ju kunna korsa Jordanien i Irak. För Ja. att du är en irakisk medborgare. Ja, du har en utländsk bil. Men det de har sagt är ju typ att de vill att man ska ha en eskort. Men om du är en irakisk medborgare, varför ska du ha en eskort? Då har du kanske förhoppningsvis hunnit få din visum. För då kör vi ju dit med ditt visum. Ja, grejen är att om vi kör in i Jordanien så köper vi oss mer tid. Alltså nu tickar ju klockan liksom. Ja, vi måste ändå vara ute från Saudi. Vi har bestämt oss att vi ska köra till Jordaniens gräns för att Arar-gränsen kommer inte vara möjligt för mig att korsa. Jag har dessutom inte fått mitt visum till Irak och de säger att det kommer ta mellan 5 till 7 dagar. Så vi tänker att vi rör oss mot Jordaniens gräns och försöker korsa Jordanien-Irak. Funkar inte det så får vi nog köra Syrien. Vi får se lite hur det utartar sig. Men nu kör vi i alla fall på Kyrslack. Så frågade jag någon som funderar på att testa Irak de närmaste dagarna. Vakterna sa på Kuwait typ att även om du har ett visa så föredrar vi att inte släppa in er. Ibland har det tagit typ 5 dagar för dig att få ditt visum. Sök visum till Jordanien för då köper vi oss i alla fall mer tid. Då har vi tagit bort ett problem på hela den här situationen.
Sen håller jag definitivt med dig om att det inte är jättekul att typ testa Irak, Jordanien med tanke på vad som hände där sist de var där. Du säger att det är väldigt farligt, men det verkar ju också som båda de grupperna säger att de skjuter liksom missiler och typ, de hade ju liksom bombat en bensinstation, hade typ exploderat efter att de hade tankat. Jag vet inte, det känns väldigt läskigt, men jag tror att allting är läskigt nu typ. Så jag tror liksom antingen får man bara brösta den eller så får man lämna bussen. Jag vill inte lämna bussen. Jag vet inte. Jag hade väl hoppats på att du ska få din visum till Irak så vi kan köra dit direkt. Även om vi kör till Jordanien och du inte får Iraks visum, Så vad gör vi i Jordanien? då blir det ändå meningslöst. Men jag mejlade ambassaden igår, men de har ju inga liksom befogenheter. De är ju helt värdelösa. Lite goda nyheter idag är att det har börjat en vapenvila på 2 veckor. Och vi hoppas att kunna ta oss från Mellanöstern på de här 2 veckorna. Vi har även bestämt oss att vi ska börja röra oss mot Jordanien och Irak-gränsen. Vi vet att det är 2 gränser som är öppna just nu mellan Saudi och Irak. Men där får inte utländska passera. Men vi har tänkt att vi ska försöka ändå för att vår grannar känner en chef där som kanske hjälper oss in. Andra gränsen är mellan Jordanien och Irak. Så det känns smart att vi ska börja röra oss åt de 2 gränserna. För att så fort Kajsa får sitt visum så kommer vi att ta någon av de gränserna och testa på om vi kan komma ut därifrån. Jag måste ändå verkligen säga att vi har haft så mycket tur i den här resan. Vi har lyckats upptäcka så många fina platser i hela Mellanöstern nästan. Utan att det skulle vara någonting. Det får man tänka på. Det känns som att den här videon är lite rörig, men det är för att vårt liv är lite rörigt just nu. Vi har i alla fall bestämt oss för att köra till Tabuk, va? Ja, vi får se. Nu kör vi i alla fall. Måste gå på toa faktiskt. Däromdagen när vi höll på att tvätta bilen så kom en Saudi-mannen fram till oss och bara ville bjuda oss på kaffe. Så vi fick något som heter Spanish latte. Det är, och sen det så har vi blivit kära i det. Så nu Kajsa ska visa er hur man fixar en Spanish latte. Okej, jag ska visa er. Okej, så det man behöver är espresso. Och eftersom att vi inte har någon espressobryggare här så gör vi snabbkaffe. Sen behöver man kondenserad mjölk. 1 till 2 matskedar. Is. Kaffe. Mjölk. Och här har ni en Spanish latte. Alla de har ju skrivit upp sig på en lista nu som de ska skicka till den franska ambassaden. Den ambassaden verkar ju vara mest behjälplig. För även om du kommer ut från syriska gränsen så måste du komma in i Turkiet. Och det är väl där de pratar om att kanske den franska ambassaden kan hjälpa till. Vi har i alla fall nått Tabuk nu och har kört till en matbutik. Vi tänker att vi under tiden vi väntar på mitt irakiska visa och på huruvida vi ska åka till Jordanien eller Irak så förbereder vi lite. Så vi ska handla, vi ska fylla på vatten, vi ska tvätta och lite så att bussen är redo för att bara sträckköra till närmsta gräns helt enkelt.
We are on the road to Syria from Amman. We plan to cross the Turkish border before this weekend. Wow. Det ska bli spännande att se. Fan kan popcorn kosta lika mycket som Ja, det kan man hända. Det är en stor popcorn i alla fall, 26. Regular Cheetos popcorn flaming. Det finns Doritos sweet chili popcorn. Du som älskar Doritos. Varför blev det 80 sa han nu för biljetterna? Popcornen kostar lika mycket som biljetter. Ja, popcorn var jättedyrt. Det är fan helt sjukt, eller? Bestämt att vi ska gå på bio ikväll. Det känns som ett bra tillfälle att få lite typ normalitet i vårt väldigt osäkra liv just nu. Så jag tänker typ att en biodate ikväll kommer kännas som att inte typ... Jag vet inte, det känns som att de senaste dagarna så har livet bara vänts lite upp och ner. Och då tänker jag typ att gå på bio är en bra grej. Så då kan vi i alla fall för typ 2 timmar låtsas som att inte vi är fast och som att vi inte vet hur vi ska komma ur den här situationen. Ten months, 14 days, and 6 hours. No. Good morgon. Igår när vi kom ut efter bion och skulle köra iväg, då märker vi att det tjuter och det blåser typ luft under bussen. Och det visar sig att vår lufttork läcker luft. Så att vi kan inte bygga upp trycket till våra bromsar som vi behöver för att kunna köra iväg. Så vi fick sova på parkeringen innan. Så nu har vi det problemet ytterligare på vårt andra stora gigantiska problem. Nu måste vi laga bussen, fixa visum, ta oss till gränsen. Ytterligare en tidspress på oss. اوكي مشكور صديقي راح ان شاء الله استجيب بس انتظر النقالة لانه السيارة ما تتحرك ابد واجي للورشة مالتك. مشكور اخوي. Ja, jag tänker att vi försöker bygga tryck själva. För jag tänker att om man bara täpper typ läckan så kanske den kan bibehålla trycket, men den kanske inte kan liksom bygga upp ett fyllt tryck. Okej, men då startar du bussen. Det är liksom den här som läcker luft. Den läcker ju inte! Du kollar, trycket är ju högre. Ja, det är bra. 6 nu. Kolla, nu släpper det. Jag tänker vi ändå åker till verkstaden. Ja. Det är svinbra. Men varför blinkar den? Jag tror att systemet läcker lite. Så jag tänker vi kör bara med en gång. Han ska ringa runt lite och kolla om de har en ny sån O-ring. Så troligtvis är det vi misstänkte, att packningen runt har släppt. Men vi har också pratat lite om, vi sa ju det innan, att så här, vi vet inte när de bytte luftfiltret. Vi har inte gjort det och vi kör ju i så här väldigt dammiga miljöer och sådär. Och man ska, vad jag har fattat det som, så ska man byta typ en gång per år beroende på hur ofta man kör. Så jag tänker att vi gör det här. Jag ska i alla fall göra lite kaffe nu till Ali för att han fick bara dricka en kopp. Och sen ska jag diska upp här lite för det är ganska smutsigt. Nu är vi färdiga. Det här tog max en timme typ. De håller på nu att bygga upp trycket i bromsarna. Vilken tur att vi var i Tabuk. Tabuk är en ganska stor stad. Vi kunde lika väl varit i öknen och fått det här problemet. Nej, han såg att det läckte olja från styrservon. Och han sa att du måste ju fixa det för annars kommer det någon gång. Jag funderar på om vi ska fixa det. Kan de göra det här? Ja, men så att det tar 2 timmar så här. Alltså, gör det. Jag vet inte om vi har sagt det. Vår styrväxel läcker olja. Och för er som inte är bilmekaniker, styrväxeln är ju liksom den som att man kan svänga bussen. En begagnad styrväxel kostar 30 000. Vi hade väl varken typ pengar eller tid att renovera den. Men nu så såg de här mekanikerna, att det läcker. Så de sa att vi kan fixa det åt er.
Vi har ändå lite tid här i Tabuk. Vi har typ ingenting att göra. Vi sitter fast här. Vi väntar på vårt visum. Vi ska nog fixa det så att vi blir nog kvar här på verkstaden ett tag till. Alltså man känner sig så bortskämd. Jag kan stå och laga mat, jag kan stå och plugga under tiden jag någon jobbar på min bil. Det är så jävla lyxigt. Nu har vi inget salt. Jag hoppas det ska gå bra ändå. ماشي لف كده. انت قصدك على السكر؟ اللي هو De fyller på olja nu. Vi vred runt på ratten. Fram, vi ställer in allting och nu ska vi köra. Så vi kan köra. Då att det inte läcker. Jag tror vi vet efter ett tag. Han är verkligen expert alltså. Han bara stäng av batteriet, tänk på batteriet. Nu ska vi bara få notan på det här kalaset. Gissa i kommentarerna vad det blir. Stopp! Ali! Jag vet inte riktigt, jag ser inte det. Vi åkte till en vattenstation. Där kan man fylla vatten som en slang direkt i tanken. Så smidigt och så betalar man per liter. Det var klantigt. لكن اه هذا من وين جاء من سويد. سويس؟ ايه ايش برلين؟ لا سويد. Vad kostar det? 30 kronor. Ja, vad nice. Ja. Ali backade in bussen Nej, det i... kan inte Du fick ju med det på film. Men jag ville berätta lite. Ja. Väggen och krossade vårt glas till vår baklykta. Woho! Men det var så sjukt, jag sa precis det att så här, vi har inte haft några saker som har gått sönder och nu känns det som att typ allt går sönder. Ena fästet till vår taklucka, det har vi inte ens berättat, men ena fästet till vår taklucka har gått sönder i plasten. En av våra lampor har ju trillat ner och gått sönder, typ på alla de här skumpiga vägarna. Kylskåp har gått sönder, och så här ena hylla har typ gått av typ. Jag har kört på trottoaren, däcket. Just det. Det var reservdäck. För typ 2 veckor sedan körde vi på trottoaren och alltså det blev så jävla stor reva i hela däcket och ja, nu faller allt isär. Jag tror att det är lite så att köra väl från världen. Det är till skillnad om du bara åker till en stad och är där 4 veckor och bygger camp. Vi kör liksom runt överallt, varje dag. Olika länder, olika platser, olika klimat. Eller hur? Jag säger alltid det så här: when the goal is experience, everything is a win. Det är verkligen så. De som är på väg till Syrien har skrivit nu att de ska korsa imorgon till Turkiet. Wow. Så det ska bli väldigt spännande att se hur det går för dem. I alla fall, planen är för vår del, vi väntar på 2 overlanders, de som vi träffade i Oman för några veckor sedan. De ska komma hit och möta upp oss i Tabuk och så ska vi köra tillsammans till Jordaniens gräns. Och de ska testa Syrien och vi har väl inte helt bestämt oss hur vi ska göra. Om vi ska testa Irak eller om vi ska testa i Syrien. Det beror lite på typ hur det ser ut. Men vi ska i alla fall tillsammans åka till Jordanien imorgon. Så att, ja. Men imorgon gäller det. Imorgon kör vi mot Jordanien. Vilken privilegierade människor vi är. Verkligen. Alltså, vi får se så mycket saker. Vi får uppleva så mycket saker. Ja. Men nu ska vi i alla fall gå och lägga oss för nu är klockan 10 på kvällen. Godnatt.
Idag är planen att vi ska lämna Saudiarabien och åka till Jordanien. Jag är så taggad på det här. Det ska bli så nice. Och så skönt att man äntligen slipper den här stressen av att vårt visum håller på att ta slut. Igår så träffade vi Alina och Christian. Det är det paret med den här zebra-jeepen som vi hängde med i Oman. Vi ska korsa gränsen tillsammans med dem och eventuellt åka med dem till Syrien. Vi ska också typ hämta upp vår tvätt först och lite sådana grejer innan vi drar. Sista dagen för oss att vara här i Saudi. Visumet går ut ikväll. Vi har ett väldigt stort problem. De frågade om vi hade drönare och vi sa att vi hade det. Och det får man inte ha i Jordanien, det är olagligt. Fan. Nu måste vi försöka typ övertala dem om huruvida vi får komma in i landet fast vi har en drönare. Vi kan ju inte åka tillbaka till Saudi för vi har inget visum där. Vi får se hur vi ska lösa det här. Det här känns väldigt jobbigt. Jävla skit. شو هالسنة؟ يا نعم تمام ورد لي خبر. سوريا وين رايح؟ تركيا. على تركيا. شوي بس ورد لي خبر. اوكي ان شاء الله.